Nu ska ni få höra en man med ett märkligt liv och en märklig karriär bakom sig. Fyra plattor släppte han mellan slutet av 60-talet, början av 80-talet. Sen så levde han med alkohol, med droger, med lite pengar, jobbade som byggjobbare. Plattorna, de floppade, skivbolaget hade gått i konkurs. Han kom tillbaks till musiken när han upptäckte att han sålde som bara den i de södra delarna av världen. Mm, ja, men bestämt i Sydafrika där han gjorde comeback i år. Sixto Rodriguez är här hos oss på Nyhetsmorgon och nu ska ni få höra I Wonder. Rodriguez alltså med I Wonder. Sixto Rodriguez är tillbaka i Nyhetsmorgon efter klockan 9. Mm. Vår panel Camilla Henemark och Stig-Björn Ljunggren är idag kompletterade med författaren Lasse Strömstedt. Vi ska prata FN-konferensen om narkotika i New York. Den har lett till en ny debatt om knarkliberalismen. Camilla, är du en knarkliberal? Knarkliberal tycker jag är ett felaktigt ord, för jag är naturligtvis inte liberal till knark. Men jag är emot en kriminalisering av missbruk och knark egentligen också, eftersom jag inte tror att det...